Välkommen till Costa Lodge och Costa Lodge ställplats. Så, lås. Äpple till djuren. Pipporna. Nu fick pipporna inte vara. Har du med dig någon? Inget koppel med dig. Nej, då tar vi med oss koppel. Tog han här bakåt. Ganska många bilar här. Oj, vad fina de var. Ja, jag vet. Jag har Sally precis hälsat på ett helt gäng pudlar. Tre stycken tikar. Ja, de var så fina så. Ja, det vill jag lova. Så. Ja, det är ett antal husbilar här och vi är ju nere nu vid Costa. Ja. Och ska till den här julmarknaden som är invigning på idag. Mm. Klockan 17. Yes. Och då har de ju tagit dit ett dragplåster. Inte vilket som helst. Nej. Och det är Måns Zelmerlöw. Ja, det blir kul. Mm, en liten julgran är det med. Här har vi då servicebyggnaden för ställplatsen. Ska vi gå in och titta lite här? Är du med Tina? Ja, jag hänger med. Och som ni ser då så är det ju en stuga då som sagt var. Och här finns det ju då toalett och dusch här inne. Sen finns det också ett litet kök då som man kan använda. Titta vad här fint. Har vi då toaletterna med dusch. Och det är jättefint. Då finns en tvättmaskin med tvättmöjligheter. Nej, gör det. Stanna. Ja, det är kanonfint. Titta vad fint. Ja. Man kan ju tänka sig de veckorna framåt nu när marknaden drar igång. Och de håller ju på nu under en månads tid i stort sett. Och de har ju som sagt var flera kända artister som uppträder. Så att det kommer nog dra folk ner hit till Costa och Glasriket och marknaden och Costa Outlet som det heter. Här finns det då en damm som jag tror är anlagd. Där man då kan fiska. Så de har ordningställt grillplatser här ut med dammen. Om man kan grilla och tillaga fisken. Ja, det är jättemysigt. Toppen där borta, bakom husen, så har du en julgran. Ja, det är det. Och kullen. Väldigt fint. Här framför oss då har vi receptionen. Ja. Och hit in tar man sig i receptionen för att betala. Mm. Och öppettiderna i reception och även restaurangen som är där inne är generösa. Öppet från morgon till kväll. Ja, ni har fått en julgran att äta på. Det var ju smaskens. Ja, det är många hagar att gå mellan. Törstiga blir det inte att bli heller. Ja. Du med? Vi träffade en företrädare för ställplatsen och anläggningen här för några minuter sedan. Och han berättade för oss att det är på gång att bygga en ny servicebyggnad till ställplatsen. Och även då möjligheter för att tömma gråvatten och toaletter året runt. Men fallet står klart till vår och sommar gick inte att säga. Det får vi se. Men bara att det är på gång är ju jättetrevligt. Ja.
Och det kommer även utökas in i den här skogen vi har här bakom. Mm. Med ytterligare ställplatser. Det blir trevligt. Mm. Mm. Till varje ställplats här då så har de byggt upp ett litet trallgolv. Mm. Jätteprydligt och bra. Och det är inte dumt alls att kliva ut från husbilen på ett trägolv. Nej. Det är behändigt. Slipper dra in så mycket grus i husbilarna. Ja, precis. Mm. Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you. Kosta julmarknad 2021. En applåd, är ni taggade? I eftermiddag tänkte jag att vi ska fira julen. Högtiden som aldrig blir lika bra som när man var barn. Och nu vet jag att ni står där ute och tänker så här: men hur hade han det då på sina jular? Akademikersonen från Lund, han måste ju ha haft sådana här perfekta, idylliska jular. Och då tänkte vi att ni föreställer er julbordet i Fanny och Alexander. Kan ni göra det? Gör ni det nu? Ja, och så tänker ni precis tvärtom. Under jag är vi och sen...